ska jag bara knyta skon här, för att det finns inget värre än att ramla på sitt eget skosnöre när man pratar och när man står så här. Och jag vet, jag har ett fruktansvärt minne där jag la mig över ägg. En helt trave ägg, och säga, var hemma hos en god vän som samlar ägg. Och det var hökägg och det var falkägg och det var vanliga andägg, visserligen inte så det märkvärdigt, men det var hans äggsamling. Och jag råkade få kroppen över äggen och la mig rakt på dem. Och fick sitta den kvällen. Det här är en longör, en parentes, men jag kan då berätta för honom. Och han hade oerhört stora händer, den här mannen. Alltså. Jag fick klippa upp arbetshandskarna, för handryggen var ju alltså, som mina dubbla, så här, som mina lår. Och om jag lägger så här, så handryggen var så oerhört. Så man tänkte ju, nu nyper han till. Då slog han handen i vredesmod, så det var in i porslinsskåpet så här. Och mosade föremål och det bara rasade ner och alltihopa var kallt. Då ska vi titta, vi ska prata porslin. Samla ihop alla grannar, för ikväll är sista programmet av SVT 200 år. Vi har samlat ihop det bästa vi har, och bättre än så här blir det aldrig. Sätt er ner nu och njut. Ja, nu gäller det fan med att se ut som att man vet vad det här är för en skojare. Larry Lang. Oj, jäklar. Fan att jag sprang på Dennis också. Trampar på hans nya byxor. Man vet ju inte. Han tar väl över. Snart ändå. Han har lagt en kabel. Ja, vilken skit. Vad fan är detta för dynga? Fy fan, vilken skit. Men här låg det. 50 år. Ja, här har Ulrika Knutsson suttit, känner man. Och där hängde hennes röda kavaj. Nej, där hängde den. Nej, fan, där hängde den ju. Men Axel var där och allt. Hon är rolig. Volgers. Han rökt ner fimpen redan. Han känner inte mycket nu. Det här är Billgren. Det är längre fimpar. Oj, det var en sån. Allt roligt här i Malmö ändå. Kerstin Ekman och Elliot Gould är samma person. Under gårdagens förhör bröt författarinnan ihop och erkände sitt dubbelliv. Allt pendlande höll på att köra skiten om mig, som hon sa. Så förlod den till oss här på nyheterna. Jag tycker vi sätter oss här och påar nästa program. Porslinsmannen. Ja, ibland så är experter inte riktigt experter. Olof häktades strax efter det här. Vi ska prata porslin nu. Och det är Vingdahl och Thomas Rusjak som har skrivit porslinsmärken. För det är det vi ska titta på. Vi ska titta på porslinsmärken. Det här är alltså Gunilla Nyro som har gjort den här. Som är gift med han, heter han, Lennart Hjulström. Bland annat som har gjort de här jättefina skolarna. Och titta vad hon har gjort mer. Så här, massa grejer. Varenda sida här i boken så har hon gjort alltihopa här. Och hennes sigill är vargen. Vi porslinssamlare, för jag kan räkna mig dit. Och ni samlar också porslin. Vad har du här egentligen? Det är Totte Deller som har ritat. De har bullfisken alltså som sitt porslinsmärke. Alltså innan vi avslutar detta så vill jag bara, så vill jag naturligtvis veta, vad är de värda? Är den värd 11 000, eller 200 000, tror jag. Så det håller folk på att prata om värdet. Det är väl inte så jävla viktigt med värde på sån här. Ja, men du kommer hit med skiter, det är ju inget lock. Och vad är det värt? Det kommer med två tallrikar. Vad är det värde? Vad är tallrikar värde? Jag vill inte höra det värdet hela tiden. Vi samlar, det är konst, för fan. Det är ju inte värt någonting. Det här är ju det gamla
gammal skit du tar med. Jag skulle ge dig kanske förmodligen en käftsmäll egentligen, men jag ska visa en riktig grej. En pjäs. Det här är antikstil stekfat från England där de har stekt i sina jävla äckliga stekar på. Det är knappt att äta stekarna. Det var så mycket bränt på utsidan och torra inuti en liten klump med mat i mitten. Och så smakade det bara knappt salt och så i England. Det finns ju ingen mening att lägga ett mat på ett sånt här fat. Nu brusar jag upp men lite grann. Det märkte ni kanske att jag gjorde. Ikväll i Nova så kommer vi att åka till Verona för att besöka Istituto per il Bambini där man har gjort konstgjord befruktning sedan i början av 40-talet. Se oss ikväll Nova 22:15. Både Laila och Britt var ju de två mest önskade sångartisterna under 60, 70, 80 och 90-talet. Vi ska titta lite grann på båda dem i en snabb följd. Det var roligt, det var väldigt roligt att vara med ikväll. Bor ni hemma hos morsan förresten? Det är någon, och det är nere, och det är ett par stycken som bor hemma hos morsan. Det ska lite skämmas för. Bo hemma hos morsan, det är billigt och bra och roligt. Och det blir god mat där nere, fläskkotletter och grejer och potäter och rödmjölk och allt sånt där som ni ska ha. Vi ska sjunga den förresten. Bor ni hemma hos mossarna nu? Walter, den gamle bugen, ska sitta här och spela för oss. Jävla sprang på det så yster idag så jag är alldeles tokig. Men det är så ska det vara när det är sommar och när det är Göteborg. Då ska vi se vad som händer där. Walter, du stämmer upp lite grann för oss och ska vi sjunga den gamle gode. Bor du hemma hos mossarna nu? Herregud, herregud, har du inte någon fru utan bor du nu hemma hos mossan din nu? Herregud, ska du aldrig växa upp någon gång? Ska du bo hemma där hela tills du blir en sång? Jag glömde texten lite där, men det är inte konstigt. Den kommer upp här bakom så ni är med och sjunger där. Vad menar du på andra varvet då? Herregud, vakna upp. Nu får du ge dig snart upp. För du bor ju som du bor i ett rum som inte är så stort. Det är 15 kvadrat och du tränar på din bas. Och du riffar och står i. Bor du hos mossan din är nu? Bor du där? Herregud, du får skaffa dig en fru. Bor du kvar? Bor du kvar? Hos din mossa alla dår. Där klingar den ut den fina visan. Bor hos mossan dina nu? Öppna även nu och erkänn. Bor ni kvar? Tack ska ni ha för ikväll. Vi ses nästa vecka. Då jävlar ska vi jonglera med hasch här uppe. Stora klumpar och sådana grejer. Var med oss då. Hej med er. Skit. Jag sitter här och har skojat lite med djuren. Jag var hemma hos morsan i förmiddags och har lånat lite russin och lite starka nervtabletter och sömntabletter som hon hade hemma. Hon är ju gammal och har svårt att sova. Men i natt får hon vara vaken för jag tog allt som fanns. Och lagt i, blöt upp russin och lagt in det. Jag läste en Roald Dahl-roman. Blev inspirerad. Tänkte jag skulle skoja lite med de här små spjuvrarna och skojarna som är i skogen här. Där dunsade, hörde ni att det dunsade till här bakom mig? Det var nog en tjäder eller en fågel som drog ner. Han suttit och försökt att klippa med ögonen. Vet du hur han ska sova, hur nära han är? Han sitter så här och blunkar och pang. Så missar han spänsten i. Det var en till. Och tyngre djur, hörde ni det? Mycket tyngre. Måste ha varit typ en äckhörare eller något som drog ner. Suttit där och klipp med ögonen, lille sköjan, och så kan han inte hålla emot längre. Så bara drar han rätt ner i backen. Det är rätt åt den jäveln, för de håller på att äta fåglar. Där dunsade det rejält. Och så var det en rådjursunge, en kid. Och en till. Nu hör ni att det bara dunsar. Nu nästan regnar det djur runt om mig. Det är gött att höra att det tar. Ja, och så finns det ju de här typiska svenska uttrycken. Det är hissa flagg, det är pumpa läns, det är bada näck, som är väldigt speciella. Gå på toa. Ja, det har vi ett. Bringa hem. Ringa hem. Ja, alla då. Äta upp och sådär då. Jag vet inte, jag tänkte, Ludmilla, om du kanske skulle försöka, om vi tar ett uttryck som bada näck. Hur skulle du få in det i en mening?
Den är svår. Vad tycker du, ja? Säkert. Ja, vad den betyder, vad den är. Mm. Du ska få in det i en mening. Du vet vad en mening är, Ludmilla. Ja, det vet jag. Ja. Då ska du få in Badaneck i en mening. Ska jag bara gissa på den då? Ska jag gissa på den? Mm, kan du gissa på den? Ja, det är svårt, men kanske om man på sommaren man badar näck. Men man ska få in detta i en mening, bada näck exempelvis, så gäller det viktigt att jag exempelvis badar gärna näck på sommaren, så man får en hel mening som sitter ihop. Jag badar gärna näck på sommaren. Precis, men det ska du inte ta efter mig. Men kan du göra en egen mening, tror du? Men jag kan, det var som den. Jag är bara där gärna näck på sommaren. Mm. Ska vi pröva en annan mening? Har du något typiskt uttryck? Om man säger så här många gånger att man hoppar över middagen, så menar man ju inte att man hoppar över middagen, utan man, vad är det man menar? Ja, det är att man tycker det är gott med. Ja, det kan man tänka sig. Det är inte det. Men kanske man är så att man... jag kan gissa igen. Det behöver du inte göra, Ludmilla, utan jag tror att vi går vidare. För det där verkar vara lite problem. Och nu tycker jag vi går till Robinson. Ja, det är Anders Lundin. Men vad fan? Ni får skicka någon annan dit. Men jag har precis beställt. Ja, okej. Men det här är sista gången jag åker över. Alltså. Ja, sista. Hej. Det är 8 veckor för er, men 14 för mig. Saker och ting har börjat komma på plats. Man vet vem som sover med öppen mun. Man vet vem som ligger sked. Man vet vem den mystiske mannen i skogen var. Han med ekorrskinnen. Det är dags för öråd. Final. Och 8:e programmet av Svenska Robinson. Välkomna till sista örådet. Ni har varit väldigt duktiga på den här lilla ön. Jag vill prata om hur det har varit på ön under den här tiden. Jag minns Margareta. Minns inte alla Margareta. Hon var gagor. Har någon slagit dig, Björn? Har du fått stryk under den här vistelsen? Jag har fått stryk flera gånger. Av Jocke till exempel har fått stryk. Inte av Anita? Nej, liten... Styrbjörn, har du gett Björn stryk? Ja, en gång. Mm. En sån mångpumpare jag fick han. Mm. Ekorrskinnet då? Det var det någon som hade sytt fram fast i framstjärten. I framstjärten. Men det är konstigt här. Fint. Ekorrskinn. Var det någon gnagare är det? Var det någon som har limmat in eller sytt in i skinnet i kalsongerna på folk? Precis där du har framskärten faktiskt. Jocke,
Har du busat med oss? Jag fick det på tänderna. Det var någon jävel som skulle ha stryk. Jag vet inte. Vi kanske ska prata lite grann om... Bajset. Bajset på stranden. Den är varma nu alltså. Det är helt klart att någon har lagt den. Man ser, det går ju skinkspår bort här om man följer detta. Det är ju någon som har rumpat upp hela vägen fram hit och gjort det. Vem var det som la den där kabeln på stranden? Du menar du då? Det var inte jag. Men vi är ändå en god gäng. Vi är en god gäng. Vi ska rösta. Ja. Vem av oss kommer att bli årets Robinson? Är det spännande, Titti? Ja, jag tycker det är spännande. Hur ska du rösta? Jag vill inte säga här nu. Ska du rösta på Maggan som inte finns längre? Kanske jag gör. Ja, då är det dags för röstningen. Kan du börja, Jocke? På första lappen står det... Anders. På den andra lappen står det... Anders. Anders. Det var den sista lappen. Enligt reglerna så måste jag åka iväg med båten omedelbart. Men först... Då skulle jag vilja ge dig den här kexchokladen, Pippi. Adjö. Jag röstade inte på Anders. Vad röstar du, Anders? Tydliga. Hör du, den där bögen som vann, han vann 100 000. Inte någon jävla kexchoklad. Efter nästan 200 år så smäller det till. Hallå Sydney, kanske det starkaste som SVT någonsin har gjort. Christer Ulfbåge som både nöjesunderhållare och sportkommentator. Vi minns alla när Peter Harrison kommer in i den starka entrén och sjunger Bor du hemma hos morsan din nu, den stora landsplågan det året. Bor du hos morsan? Jag vet de som skäms och för de bor hos bossar, för de bor hos henne ännu. Det är inte fel att bo hemma hos bossar, det är ganska bra det med. Det är rätt, det är rätt, det är rätt att bo hos bossar ännu. Så rätt, det är rätt, ja det är rätt att bo hos bossar ännu. Annars blir det inte nådigt. Där ser man, ja. Vi ska titta på det här nu. Jag undrar, hur arbetar du för att få kontakt med dina skådespelare? Bra. När Anna kommer in och jag bara slänger ur mig så här. Är det du som är Gunborg? Är det du? Så var det hon alltså.
Hon hade förtroende för mig. Så förtroende, va? Det är ta mig fan hela saken. Du vet att jag har ett helvetiskt unk hängande över mig. En tyngd! En sån jävla tyngd! Ligger där! Ja, den här teatern! Nej då. Fan vad det luktar gott! Fan vad det luktar gott! Det luktar jävligt gott, Anna! Ja, vad härligt det är. Alldeles strax, Trafikmagasinet. Det är så här, emellan inslagen så ska jag fylla ut lite grann av sändningstiden. Från det ena till det andra. Har ni tänkt på det att ibland är det ett gupp på bilderna som man ser på tvn? Man tror att det är en störning, men det är inte alltid det är det. Vi har en programserie, vi ska träffas 14 lördagar framåt här nu. Ni och jag heter Tommy Snokhöve och vi kommer att titta på någonting som vi har kallat vad slow motion-kameran avslöjar, men ögat inte ser. Vi har placerat en spionkamera i taket på vissa tv-inspelningar utan att de har vetat om detta. Någon slags dolda kameran kan man nästan säga. Ni kommer att förstå mer när vi kör igång. Titta nu på första klippet och håll i hatten. Vad är det ögat inte ser? Bland annat det här då som är hämtat ur tv-serien så ska det låta. Alldeles strax kommer den här lilla störningen då som bara är en tiondel sekund. Där kommer första och här kommer nummer två. Man tror att det är något fel på utsändningen kanske, men vår lilla slow motion-kamera i taket kommer att avslöja vad som händer. Här ser vi snart då, där ser vi kameran i taket. Peter Harrison förs alltså bort för att säljas till Östblocks underhållning. Här är Robert Wells som går samma öde till möte. Så man sätter alltså upp en dummy-docka här som Peter då, som kommer att ta över showen redan efter. Ja, jag fick alltså en läxa, Svålkungen. Jag hade en moped, förstår du? En syndapp. Med kromade gaffelben och kromad vagga på. Och den gjorde 50 knyck, den jävla mopeden. Den var ju helt enorm. Och jag drog ifrån alla killarna. Så gick framgaffeln av och jag bara puff på näsan. Och fick mig ett 7-8 stygn här. Det vanställde mig. Och jag blev vanställd av den smällen. Fan, berättar jag det för dig för? Ska du skita i? Ja, vi har några sekunder kvar tyvärr innan vi ska sluta. Vi minns väl alla Tommy Hasselfors och Gunnar. Och då säger jag barnprogram. Vi ska kolla på några väldigt snabba klipp av det. Hej alla barn, nu var det dags för Saga igen. Peter, Saga och Gunnar. Den lilla spjuven är med oss naturligtvis idag. Eller hur Gunnar? Kramas och brottas. Och på tal om kramning och brottning så ska jag berätta historien om Björn Bagheera och Baloo och alla de killarna i Djungelboken. Fast nu har de gått igång och så har sånt fame-skolan ska lära sig att dansa och greja. Och det är bland annat ormen Kan har inga ben så de håller på och mobbar ut honom. Så fan, fan kan jag ta de här svåra stegen. Och resten går de på honom med en pinne och slår halvt ihjäl stackaren. Ja, jag tycker det är lite skojigt filmat på något sätt, men det är sådär. Man vet inte om det är humor eller om det är allvar, men det är säkert trickfilmat alltihopa sen. Men de tar och bara honom, rensar nästan ur honom och grejer honom och strappar på hans hand. Det kommer ur alla öppningar på honom olika grejer. Fy fan, vilken hård scen det är. Men det är inte det jag ska prata om, utan jag ska prata om när gamarna är igång som fan och kör en svinhård sexscen på den här pinnar där uppe. Man fattar inte, ramlar inte av ner. Men så är det ju ungefär med Tarsan och med en del djur att de har förmågan att hålla sig kvar vid pinnarna även om det går hett till kan jag säga på olika håll och kanter där uppe. Och den ska ni inte missa förresten när vi gör en liten skådespel av en tecknad serie av den här i höst här. För han med Tofsen som vi har som chef, våran genrechef, han ska vara med och ha en av de hårda rollerna där, så man ska lägga ett kalkerpapper över honom och så ska man rita av honom och alla andra cheferna på Sveriges Television ska vara med också och göra bort sig rejält. Så efter detta så stänger de ner kanalen för tid och evigt och folk får vara hemma och göra memo. Så det, man vänder på små lappar och ska man komma ihåg var de låg. Ni kommer ihåg det spelet, hur det funkar va? Och där tänkte vi skulle ha bara olika såser i memot, alltså vi skulle ha
bechamelsåsen under två. Så alltså, det är svårt som fan, alltså. Brunsås 2 under 2. Så att det är memospel ska vi ha. Det kan ni göra själv förresten. Ett memo av olika såser. Chèvre, exempel chèvreosten, den vita osten. Bara två vita lappar. Så där kan ni hålla på så mycket ni orkar hemma. Hej då, vi ses nästa vecka. Så det är barnprogram igen. Då kör vi liksom med en straight linje där ni kan följa från A till B den gången. Kom med tystnaden nu då! Nu kan du den! Nu har du den! Kom med den nu! Herregud, Stefan. Jag har legat vaken hela natten med mina känslor. Jag har inget svar. Jag har inget svar. Det är skitbra! Eller dåligt? Jag vet inte! Jag har ingen koll på det längre. Jag får ringa Kevi. Han är ju jävligt på boset nu. Han är ju fan inte nykter. Vad fan i helvetes jävla pissarhoppa. Nu står det klart för mig. Nu ser jag öppningen, Anna, på problemet. Ickes har ryckt! Ickes har mycket och nyckes har ryckt! Ucka, ucka, ucka! Så ska det vara! Ett helvetiskt tempo! Fan, nu bröt jag den sista snifen! Det börjar lida mot sitt slut. Vi har inte mycket mer att visa, så SVT 200 år tackar för sig. Och vinkar och säger på årsseende igen om 200 år, då jag hoppas kunna vara eran ciceron igen. Hej hej, tack för oss på SVT 200 år. Grattis! Ja, det där funkar, va?